Tjena tjena och välkomna till en ny snabbvlogg. Idag så hade jag tänkt att göra något som är bra för miljön. Ni ser inte vad det är här, men ni kanske gissar principen. Det är pant. Och nu är jag vid ICA vid Åkered och här är en returstation. Där ska man panta och det hade jag tänkt att göra nu. Så vi får gå in här. Och för er som aldrig har varit här. Här är pantmaskinen och man lägger i liksom en helt vanlig burk. Den är tom. Den lägger man i här helt enkelt. Och så hör ni lite sånt. Ja, jag tror ni fattar grejen. När man är klar trycker man på den där gröna knappen och inte den gula. Men det är ganska mycket. Jag behöver inte vlogga så mycket. Jag kommer snart. Och pantar under tiden. Där var jag färdig och jag fick 3 kvitton. Jag fick faktiskt ett kvitto när jag visade hur man gjorde för bara en pant liksom. Men i alla fall, på grund av att jag har pantat färdigt nu så ska jag gå in dit till kassan och ta mina pengar. Där var jag färdig. Och det här är nog rekordet för mig att panta. Inte över hela världen alltså, men rekordet bara för mig helt enkelt. Det var 28 stycken pant och vanligtvis brukar jag typ panta 10 till 15 eller 10 till 16 kanske, någonting sånt. Men den här gången blev det 28 verkligen och jag fattar inte hur mycket det ens var på grund utav. Men med de här 28 kronorna så vet man inte vad jag ska göra. Men i alla fall, ha det gött.